Har ni träffat tomten då? Ja. Fick ni någonting av han? Ja, de här kostade typ... Fem. Var ni tvungna att köpa julklappar? Men visst får man julklappar av tomten? Nej. Alltså... Han sa att man var tvungen att betala. Han blir väl snål i år? Kanske, jag vet inte. Fan vad cool! Vad ska ni göra nu då? Jag tycker att vi ska åka hem för att det blåser håll på allt och blir jättekallt. Nej, du menar näsa. Ja, inte nos. Jättekall. Nos. Push efter! Och katter. Inte människor. I'm so fresh you can suck my ass.